Tillväxtmiss från friluftsklädesbolaget medan förvärvsbolaget redovisar ett stabilt kvartal. Och så är det fortsatta utmaningar för marknaden. Det här är Börsfrukost. Det är tisdag den 11 augusti och det är härligt att vara tillbaka i studion, framför allt med dig Martin Blomgren. Varmt välkommen. Tack så mycket, skönt att vara tillbaka. Kul att ha dig här. Det är mycket som är sig likt jämfört med när vi gick på semester. Vi ska återkomma dit alldeles strax, men jag vill också passa på att säga att vi har med oss RVRCs vd Paul Fischbein efter börsöppning. Men oljepriset, det steg igår, har stabiliserats nu. Obligationsräntesteg också, Wall Street strax under nollan. Mycket, lösningarna har fortfarande inte... Nej, oljepriset är ju ändå relativt högt och det är ju såklart inte bra för inflationen, driver lite långräntan uppåt och amerikanska långräntan är väl uppe på 4,7 ungefär nu. De har varit uppe och vänt där och sen vänt ner strax under 5, men det är inte bra för börsen när långräntan går upp. Samtidigt en motståndskraft, Wall Street bara svagt ner igår. Ja, men så är det. Det har ju varit en helt otrolig rapportperiod, framförallt i USA där vinsterna är upp 50%, så är det någon siffra från FactSet och då är det lite engångsposter i en del stora techbolag. Men även om man rensar för det så har det varit en av de bästa rapportperioderna på många, många år. Så att börsen är väl lite hög fortfarande på att vinsttillväxten är så bra, vilket är det som ska driva börsen. Men räntan är där i bakgrunden och lurar. Jag tycker också att det är spännande att fortsätta följa Nvidia. Den aktien backade ju 3% igår. Jag tänker just när man pratar om Wall Street och alla världens börser nu och koncentrationsrisker. Men Nvidia har ingått preliminära avtal med flera kapitalgiganter om att man ska etablera finansieringsplattformar för AI-infrastruktur. Man ska alltså mobilisera över $500 miljarder i tredjepartskapital. Jag tänker att det är Nvidia som stöttar hela utbyggnaden. Jag tror man får väl se det som ett sätt för dem att möjliggöra en fortsatt utbyggnad av datacenter och AI så att de kan sälja sina chip, att hålla uppe efterfrågan på det här. Så det är väl smart, men det väcker ju också frågor när man lånefinansierar så här enorma capex-investeringar. Tidigare har det ju varit mycket att de som satsar har använt sina egna kassaflöde och nu blir det mer och mer att man använder lån för de här stora investeringarna. Och det måste ju på något sätt få avkastning. Det är den stora frågan, om man ska fokusera på det eller om man ska fokusera på att efterfrågan fortsätter. Ska vi ta oss vidare till dagens svenska rapportörer? Ja. Tänker på RVRC, rörelseresultatet där, 66 miljoner kronor för fjärde kvartalet i bolagets brutna räkenskapsår. Rörelsemarginalen 15,9%. VD skriver ju att marknaden var svag, i synnerhet i Tyskland. Inte det man vill höra. Nej, vi känner igen det lite från tidigare och tillväxten på 3% total i lokalvaluta är ju lite klent. Sen så växer Sverige väldigt bra ska man säga, men i Revolution Race så vill man ju gärna säga att de andra marknaderna också växer. Så det som ska på lång sikt kanske driva en mer långsiktig tillväxtresa. Så att jag tror marknaden kommer nog att ta fasta på den svaga tillväxten i den här rapporten. Och det här var ju en aktie som straffades redan förra kvartalet. Och förutom Tyskland så även USA, som är en väldigt liten del än så länge, men ser ju inte heller så starkt ut. Så det skulle jag gärna vilja höra lite mer om när Paul kommer in här. Efter 9 får vi höra vad han säger. Positiva tongångar då från Storskogens vd Christer Hansson. Han skriver att kvartalet var i linje med deras förväntningar och utgör ett steg i rätt riktning. Ja, organisk tillväxt på 5%. Det här var också ett bolag som fick lite stryk på förra rapporten på lite tillväxtoro. Så att det är stabilt både på tillväxt och marginal här tycker jag. Det som vid första anblicken ser svagt ut är kassaflödet. Men det tycker jag de förklarar ganska bra om att den delen som heter Industry har haft en bra utveckling, speciellt slutet på kvartalet och då trycker det ner kassaflödet lite, vilket man sen ska få tillbaka när man får betalt för de här beställningarna man har fått. Då. Så att jag tycker det ser stabilt till svagt positivt ut. Om man bara drar några siffror när det justerade EBITDA-resultatet var 864 miljoner kronor för andra kvartalet. Det är en ökning då med 2%. Samtidigt så
jag tänker ändå att marginalen försämras lite grann. 9,7% mot tidigare 10. Ja, men då ska man ha med sig att senaste kvartalet var det en större besvikelse. Nu tror jag att det är ungefär som väntat. Och intressant också tycker jag, om man tittar på rörelsevinsten så står den i och för sig stilla. Men de har ju fått ner skulden ganska mycket, så att tittar man längre ner i resultaträkningen så ger det ju effekt nu. Så att det blir en ganska fin vinstökning på resultatet före skatt och på sista raden och vinsten på aktier då. Så att jag tycker ändå att, givet att de har ganska låg värdering efter att ha haft en supertuff resa senaste åren, så tycker jag det här är ett litet fall framåt. Och Stockholmsbörsen har nu öppnat svagt ner, precis som väntat. Där vi ser RVRC falla över 11% i starten. Storskogen upp 2,5-2% ungefär. Ja, men inte helt orimligt. Sen om det är så här mycket stryk på Revolution Race på ett kvartal, det kanske är lite tufft, men intressant att notera att även branschkonkurrenten Phoenix Outdoor, som också har Tyskland som en viktig marknad, faller ytterligare lite. De har ju haft en väldigt brant nedgång i flera år nu, så att det smittar väl över lite i oron då för att den tyska marknaden är trög. Och andra rörelser noterar Saab gå mot strömmen upp över 4%. Där har Barclays höjt rekommendationen till övervikt från tidigare undervikt. Samtidigt så har RBC Capital Markets inlett bevakning av försvarsbolaget med rekommendationen Sector Perform, en riktkurs på 600 kronor. AstraZeneca backar aningen. Financial Times har ju då idag rapporterat att AstraZenecas planerade förvärv av Bristol Myers Squibb, där Astras aktie rasade, som vi har koll på. Det var det som gav styrelsen kalla fötter och att man därmed avbröt förhandlingarna. Sen så kan vi passa på att berätta bara att Norsk Hydro flaggar för en finansiell påverkan efter att deras leverantör flaggat för störningar i tillgång på naturgas. Bolaget har därför minskat produktionen av aluminiumoxid till 50%. Och med det sagt så ska vi fördjupa oss ännu mer i RVRC. VD Paul Fischbein har tagit plats här i studion. Varmt välkommen. Tack. Ja, en deppig dag för aktien, ner 12%, eller deppig start i alla fall. Nej. Men vad tänker du om den initiala nedgången? Jag brukar inte kommentera liksom aktiekursen, utan fokuserar mer på liksom att driva bolaget. Och men vi rapporterar ett kvartal idag som har en tillväxt på 3% lokal valuta. Vi siktar högre. Men om man tittar på liksom utvecklingen så ser vi ändå att Norden och i synnerhet Sverige går faktiskt väldigt bra. Det är vår mest mogna marknad, det tycker jag är ett styrkebesked. Vi har andra marknader som Schweiz och Österrike som börjar bli liksom ganska stora marknader, går också väldigt bra, växer tvåsiffrigt över 20%. Men sen har vi Tyskland som står för liksom, lite mer än halva vår omsättning, och den växer inte utan det är flat i linje med förra året, och det är klart att det har ju stor påverkan på totala siffrorna. Så att det får ju stor betydelse. Men vad beror det på då, att ni inte växer i Tyskland? Men vi noterar ju till exempel branschkollegor som har, och liksom även annan marknadsdata som indikerar att det har varit tufft i Tyskland de senaste åtminstone 3-4 kvartalen. Vi har haft ganska svag tillväxt i 2 kvartal. Så att jag tror att mycket är kopplat till makro. Och det ser vi också liksom på andra som har rapporterat samma marknad. Och USA, där ser det också ut att gå lite svagare. Det är lite mer medvetet. För ett år sedan när det infördes tullar så drog vi medvetet tillbaka liksom egentligen i princip hela verksamheten. Vi upphörde med marknadsföring, så det har ju liksom stor betydelse på försäljningen. Och det har att göra med att vi vill ju balansera vår totala tillväxt med en fortsatt stark lönsamhet, så att vi kände att det där är inte en lönsam marknad för oss. Så vi drog ner rätt rejält på USA, så det får stor påverkan på framförallt regionen och övriga världen. USA står inte för så stor del av totalen, men i den regionen har det rätt stor betydelse. Men det blir ju nästan en 6-7 procentenheters påverkan om man liksom tar bort USA från den regionen. Lite mer långsiktigt, hur ser ni på USA då? Är ni liksom beredda att steka den satsningen helt och använda pengar till bättre investeringar, eller hur? Nej, det skulle jag inte säga, utan vi har ju adresserat det under en tid och liksom försöka få till en bättre liksom lösning rent infrastrukturellt med att liksom
importera varor till USA på alltså koksvärde istället för försäljningsvärde. Innan kunde man göra det och då fanns det ändå någonting som heter de minimis, och det betyder att man kunde föra in varor utan tull överhuvudtaget, och när det sen då tillfördes höga tullar, det liksom förändrade ju liksom situationen rejält. Men USA är ju världens största automarknad, i alla fall i västvärlden, så att det är klart att den är jätteintressant. Vi ser ju också att vi hade en hög efterfrågan, och tittar man på till exempel våra sociala mediekonton och vårt konto på TikTok, hälften av följarna där är från USA. Så att det finns ett intresse och en efterfrågan, men vi ligger ju helt fel liksom, prismässigt och har noll marknadsföring. Så det är mer tullfrågan som har förstått för er än att efterfrågan... Ja, det skulle jag definitivt säga, att vi liksom hade från 0 tull till i princip 100% tull en viss period på försäljningsvärdet. Det gjorde ett tick. Men jag funderar ändå lite då på, för att få fart på tillväxten igen. Alltså vad kan ni som bolag göra? Handlar det om att bara gneta på, ha fler kampanjer, ändra produkterbjudande? Alltså vi tycker att vi har ett väldigt starkt erbjudande, och vi ser ju att vi växer mycket om man tittar på marknadsandelar. Och noterade en branschkollega som backade, tror förra kvartalet 11% i Tyskland, och vi ligger flat, så det indikerar att vi växer ändå räknat till marknadsandelar väldigt mycket. Och det är klart att om marknaden liksom återkommer till någon form av normalitet och växer med 3-4% och vi kan slå marknaden med sig, i alla fall den branschkollegan med 11%, då är vi helt plötsligt uppe på 15%, och då har det ju en enorm betydelse. Så jag tror liksom att vi ska fortsätta fokusera på det som vi gör bra. Vi ser ju liksom att alltså Tyskland är fortfarande enormt stort för oss, och det är ju liksom långt ifrån någonting som är trasigt. Det ser vi ju i Norden, att det fortsätter att takta på bra. Så jag tror vi ska ha lite tålamod och ha fortsatt fokus på det som vi känner att vi är bra på. Jag tolkar det som att du inte är stressad över en avvaktande tillväxt. Nej, vi siktar högre. Men nej, stressad är jag inte. Utan det här är ju, det är ju handel. Alltså vi har ju i princip inga återkommande intäkter. Man ska komma ihåg att vi börjar i princip från 0 varje dag. Så att det är tillväxten som saknas, men liksom den stora volymen finns ju där, liksom, helt klart. Den här siffran på hur stort snittkvittot är gick ner lite så i den här rapporten. Hur viktig är den som nyckeltal? Alltså, vad kan man läsa in i den? Ja, men den är viktig om man tittar på, den påverkas av ett par olika komponenter, men produktmix, men framförallt också marknadsmix. Vi har ju Sverige som växer bra, men där har vi ett mycket lägre snittkvitto än i Tyskland. Det är nästan det dubbla. Så att den påverkas ju väldigt mycket av liksom den här mixen, utan det är viktigt att titta på marknad för marknad, och där ser vi inte de större förändringar. Okay. Så det är inte att konsumenten så här trading down, att man... Nej, det är inte liksom drivet av reor eller liksom den typen av erbjudanden, utan det är mer marknadsmix. Det här är mycket siffror i det här kvartalet, men det är också ett förvärv av I Can I Will. Jag vet att du har svarat på mycket frågor kring det, men jag är ändå lite nyfiken på om det ändå fanns en liten stress där av en avvaktande tillväxt och en växande nettokassa som bidrog. Nej, inte tillväxt, utan det här förvärvet är ju drivet av att vi under ganska lång tid har liksom funderat på att vi är ett väldigt lönsamt bolag, vi har en stark finansiell ställning, och vi har ju liksom under lång tid funderat på hur man liksom kan på ett effektivt sätt att fortsätta generera aktieägarvärde. Det är ändå det som är slutändan av vårt uppdrag, och förvärv har ju liksom varit en del av diskussionen, och vi har liksom fått in det på våran agenda, och sen när vi liksom bestämde oss för en sån strategi så satte vi också ett par liksom M&A-kriterier, och sen så dök diskussionen med I Can I Will upp, och den har egentligen, vi känner dem väldigt väl, så den har ju pågått ett tag. Och vi liksom så att den i princip tickar alla boxar för våra kriterier. Och, så att det har egentligen ingenting med liksom en lägre tillväxt i Tyskland att göra under ett par månader, utan det är någonting som vi har funderat på under lång tid. Ni har gjort det förvärvet, ni har också lanserat cykelbyxor. Är det något som du ser saknas i ert produktutbud? Inte direkt saknas, men liksom vi har ju under de senaste 3 åren adderat på väldigt många nya kategorier. Allt från skor till cykel till, vi lanserat ett stort alpinsortiment för
nu går vi in i vår tredje säsong och det är ju uppe i 150, nästan 200 miljoner, så det har varit en väldigt bra lansering. Så att det gäller ju liksom att vi kommer ju fortsätta hela tiden att utveckla vårt sortiment, men jag skulle inte säga att det är några så här stora kategorier som saknas. Nu har vi tillfört ett stort sportsortiment också kan man ju säga, även om det inte är på Revolution Race, men som grupp har vi adderat det och det är ändå ett väldigt närliggande sortiment eller produktkategori. Och hur ser du på synergier med det här förvärvet? Ja, men vår filosofi är att de här två bolagen kommer att agera ganska självständigt. Jag tror att det är viktigt i ett sånt här konsumentbolag med hög tillväxt att behålla det entreprenöriella drivet och framförallt behålla varumärkesidentitet och erbjudande. Så de kommer liksom drivas självständigt. Men sen finns det ju en del av en viktig sån här box som vi tickar i är att vi har samma operationella modeller och samma affärsmodeller, så förstår ju varandra väldigt väl. Så där finns ju mycket best practice sharing och erfarenheter som vi kan hjälpa varandra med. Och Icona Wills stora resa framgent, alltså 80% av deras omsättning kommer från Norden. Deras resa nu handlar om att försöka introducera det på riktigt i Europa. Och vi omsätter över 1 miljard i Tyskland, så att där har vi mycket erfarenhet som vi kan tillföra. Så att det är klart att det finns lågt hängande frukter i form av synergier som man vill realisera, men framförallt handlar det om att hjälpa varandra. Hur ser du på en lansering av Icona Will i Tyskland, givet vart den tyska marknaden nu befinner sig? Nej, men det kommer ju gå. Tyskland är ju, även om Tyskland är flat, så det är fortfarande en enormt stor marknad, och kanske är det så till och med att när andra har det lite tuffare så är det läge att komma som nykomling och som lite irriterande geting och ta sig in på marknaden. Så att, och de finns ju redan där med viss omsättning, så att jag tror att det är bra timing. Så RVRC, den irriterande getingen? Förlåt? Den irriterande getingen, är det så man ska se det? Nej, men när man kommer som ny så är man ju lite av en disruptor, och vi har ju varit i Tyskland med vår affärsmodell där vi har jobbat med en D2C-modell och säkert stört många aktörer som jobbar mycket med försäljning av sina varor via återförsäljare. Så att när vi kommer in med vår modell och har en helt annan marginalstruktur och därmed också ett helt annat erbjudande, så det är klart att jag tror det irriterar vissa konkurrenter på ett positivt sätt. Men framförallt så blir det ett väldigt bra erbjudande för konsumenterna. Sista frågan då. Vi pratade om stark nettokassa. Ni föreslår en lite höjd utdelning. Hur tänker du att kapitalet ska jobba framåt? Ja, nej, men alltså vi har ju ett brutet år, så att vi stänger även helåret nu, och vi har ju lyckats öka vår utdelning varje år sedan noteringen, och det är vi ju glada och stolta över. Vi har en väldigt stark marginal. Vi stänger ju det här helåret på 21% EBIT-marginal. Vi tjänar 425 miljoner. Vi har en stark finansiell ställning. Och vårt mål är att ligga mellan 40 och 60% av vår vinst i utdelning. Och det vill vi, och förhoppningsvis kunna fortsätta att öka utdelningen varje år. Och det lyckas vi med igen. Så att det känns bra. Ja, men en sista fråga bara från min sida då. Jag tolkar det som att du pekar ganska tydligt på att det är tuffa jämförelsetal när vi går in i ert Q1 nu. Vad ska man läsa in i det? Vad ser ni hittills i det här kvartalet? Nej, men vi ser ju att gruppen växer i juli. Men det är det som var förra året, drivet av att vi hade lite högre lager, så vi hade en outletförsäljning under juli. Det var klassisk sommarrea. Men sen ser vi också att vi brukar inte prata så mycket väder förutom i detta kvartalet när det går från sommar till höst. Och i juli såg vi att i stora delar av Tyskland så var det faktiskt 10% varmare i år än förra året. Det är hemma då? Ja, men alltså nu är vi inne i den period av året där vi har minst omsättning, både i antal ordrar men också snittkvitto. Och det är klart att vi säljer mycket shorts, men det går inte att jämföra med ett skalset som går för ett par tusenlappar. Så att vädret, eller framförallt säsongsskiftet, har betydelse. Och det har varit varmare i Europa, framförallt Tyskland, men det har faktiskt varit kallare i Sverige när vi tittar på juli än förra året. Så att, och juli fortsätter ju
växa även i Sverige. Ja. Så där har vi bra momentum. Ja, alltid farligt att säga sista frågan, men nu är det sista frågan. Rörelseresultatet det räddas ju av positiva valutaeffekter för bruttomarginalen. Ser du att liksom nuvarande kostnadsnivå är det vi kan förvänta oss framåt, eller finns det någon engångspost här? Inte bruttomarginalen. Vi ökar ju vinsten mot förra året och i förra kvartalet och i detta kvartal. Vi har vissa IT-relaterade projekt som vi jobbar med. Jag ska säga om det kallas engångsposter, men det är projekt av lite mer engångskaraktär som vi måste göra nu för att förbereda för när de stora volymerna kommer. Så att det påverkas lite av det om man jämför med förra året där vi inte hade den här typen av projekt. Så att ett par enstaka miljoner ligger där på kostnadssidan. Och det får ju effekt när kvartalet är så litet som det är säsongsmässigt. Men det är egentligen inga och det är av temporär karaktär. De projekten är i princip, de avslutas när som helst för att kunna vara förberedda inför den stora piken som börjar någonstans mitten av september. Alltså om man tittar på den volym vi har i juli och början på augusti. Från mitten av september och fram till november så är det ju vissa veckor 3 gånger så hög volym och då måste vi vara redo. Men ser du att bruttomarginalen kommer komma ner framöver, eller vad tror du där framåt? Bra fråga. Det är ju en mix av en mängd olika saker. Dels har du ju då inköpskostnader och där har du ju en valutaeffekt som är inne på. Vi köper US-dollar, men sen har du också en valutakomponent i försäljningen och i landsmixen. Om man tar Tyskland har vi ju en mycket högre bruttomarginal till exempel i Sverige. Så att Sverige växer i relation till Tyskland påverkar faktiskt vår bruttomarginal negativt. Allt annat lika. Momsen är ju ett exempel där det är 19% moms i Tyskland jämfört med 25% i Sverige. Om man har samma prissättning så rinner den ju rakt igenom. Så att det finns inte det är svårt att guida på bruttomarginal för att det är så många olika delar som påverkar den på totalen och därför så är det bäst att låta bli. Men stort tack för att du ändå försökte, Paul Fischbein. Också tack för att du kom hit. Martin Blomgren, också tack till dig denna morgon. Noterar Stockholmsbörsen som då är svagt ner. RVRC fortsatt ner tvåsiffrigt över 10%. Storskogen har vänt ner, backar 0,5% efter sin rapport. Saab stiger fortsatt mest på storbolagslistan, upp ungefär 3%. Och med det så säger vi stort tack, för nu är vi tillbaka i Börslunch 11:15 igen. Hoppas ni är med oss då också. Eller för den delen, titta på EFN och alla nyheter när ni vill på efn.se eller i appen. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.